Välkommen till SVJ. Behöver ni funktioner? Säg hjälp. Välj en av följande tjänster. Till Isabel, köpa eller avboka. Hej, jag heter Henrik Hoppersson som ska nu ta tågbiljett. Och jag vill verkligen lägga mig av, inte avboka. Okay. Och sen väljer vi köpa. Vad får man för att resa? Jag ska resa från Brödby station till Glattvik central. Från Brödby till Vasby. Stämmer det? Nej, jag ska inte åka dit. Jag ska åka till Glattvik. Förlåt, jag uppfattar inte. Till Vasby, stämmer det? Nej! Varför? Jag blir irriterad, men nu måste jag trycka på knappen. Jag är lite arg. Förlåt, jag uppfattar inte. Välj följande. Nej, jag